man stämmer från ena som morgon och hycker på ett råkande fullt klädskap, men man är aldrig några för och här är en god mat att göra det på, till att rota ut ur klädskap. Och hvis vi ska komma om några gånger dömon till hur man gör, så får man igenom alla platserna. Och så långt har vi 8 platser här, är det 30 månader eller 5 månader som jag brukt det. Hör det så just, det jag brukar det själv. Är det kläder som är slitna ganska, utför vaskar och slitna. Hör det så just, tror jag att nej, det brukar inte lukka, det ligger bara fyller upp. Så känner allt det att som är kläder här man söver utanför det. Man har köpt sig en superdyra boxar innanför för någon år sedan. Man nämner inte att köra det väck, till det var så dyra. Och det här var, man brukade det till en bestämd anledning, jag vet inte vad det var. Men det färs utan lucka va. Tänk dig, rammade en hand upp stående och sikt gärna med suttjepata. Ett underskap. Man ska minnas till att klädeskap är inte ett museum. Det är något man brukar dagklart. Att känna det. Så det är om man rotar ut. Och vi ska lukka vid med sig att självande kända anbaks pengakonkurrens av fallet ser ut. För man kan köra väck och när man kan köpa nytt och så där. Men en god ting att eja hvis vi ska komma in på en basisk garderob, det är det har inte det är man ska ta kanske komma in på det här, men en god skockvar, stolar, en läckra jeans, kanske jag touchar på, men en läckra jeans och kuschel. En svarta boxor ganska ett jackaset man också ska bruka till det och en trenchcoat som är en jacka som också ska helt till att bäst och mina antingen en dubbelknappar eller enkelknappar. Man har alltid bruk för en sån jacka hvis man ska till ett land. Föringar det konfirmation från vassle. Ta jacka du köper för nu en skåra bruk. Och en penna nossla vet jag jacka. Ett är givet och det är att det är ontur till en ringe skapar kunde inte rätta näka vanligt plagg. Men en god skapar kan alltid rätta i vanligt sätt att glömma. Så skapar är öliga viktiga. Och det är varför så vid ägstna. För öliga på sig. Och hvis man ska göra det nätt för sig själva att köpa in så kan man supplera med en topp eller en blus i mittlån. Men det är viktigt att eja till tingene, skapar, boxar och ha jackan när det är på plåsen och glunta.